Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag sitter jag och spelar lite Egg Wars. Med någon nisse här. Ja. Får vi se hur det här går. Vart har vi ägget? Där har vi ägget. Bra. Generator is broken. 5 guld för att fixa den. Har vi inte någon till? Vad har vi här nere? Ja, diamant. Behöver 5 diamanter till den också. 4 försöka fixa lite block så att jag kommer över på andra sidan ganska snabbt, tror jag. Bygga över mig direkt, tror jag. Ja. Som sagt, jag är väldigt ny på Minecraft, så att ni får jättegärna kommentera saker som jag kan göra bättre. Om jag missar något och sånt, vore superschysst. Jag har ju bara haft Minecraft i typ en vecka eller något sånt där. Lite till dit, ja. Jag tror att diamanterna brukar finnas i mitten, så det är bra att gå dit rätt kanske. Kom jag fram? Saknas några stycken. Och hämta lite till då. För det är väl med diamanter man kan få de här bra grejerna. Droppa han. Ja, tack. Tack så mycket. Så, nu borde jag komma upp här. Så det är. Ska vi bara hitta? Jag har inte spelat den här kartan tidigare, så jag är lite osäker på vart allt finns. Här har vi en fiende med svärd. Det tycker jag inte om. Här fanns guld i alla fall. Det är bra. Jag vill inte dö av den där. Där har vi diamanter. Han ser mig. Åh, nej. Nej, döda mig inte. Jag måste fixa ett svärd så jag kan döda någon som kommer. Undrar om han jagar mig. Jag vågar inte titta bak oss. Nej, bra. Undrar om jag ska laga den här guldsaken så att vi får guld på bas. Lika bra. Åh, han kom hit. Nej! Hjälp mig då, kompis! Min kompis gör ingenting. Han får inte ta vårt ägg. Kompis! Kompis! Nej, vad gör våran min kompis alltså? Han bara står och kollar på. Hallå? Hallå? Alltså, vad gör du? Vafan? Ja. Då är ju sängen förstörd, då kan det bli lite kämpigt här. Men det kanske går ändå, det vet man aldrig. Jag skulle behöva lite mat faktiskt. Så vi ser, där har vi mat va? Köpa sån här direkt. Direkt på en gång. Det är så jävla dyrt med den maten. Sådär. Jag skulle ju behöva ett svärd. Mycket kostar det då? Jag vill ha det här silversvärdet. 16 stycken, jag väntar jag lite grann tror jag. Kanske hoppa lite rustning under tiden. Lite rustning. Hjälm, armor, legs och fötter. Kastar jag ut den där. Så, nu har jag nog råd med ett svärd också. Ja. Sådär. Då ska jag gå över igen, tänker jag. Det var lite tråkigt att han fick sängen där, men det kan gå ändå. Där var jag nära på ramlet. Se om det finns något annat kul att hämta här. Där är det ännu mer diamanter. Oj, nej. Jag vill inte bråka. Jag vill bara hämta diamanter. Kommer jag bråka med dig sen? Jag vet inte om man har någon användning för järn längre, men jag tar det ändå.
Oj, vad hackigt det känns. Ja, jag fick han. Ja, han blev eliminated också. Käka lite mat kanske. Då ser vi vad vi kan hitta på med diamanterna. Kanske uppgradera våran diamant eller box som vi har här nere. Om inte min kompis har gjort det. Vilket kostar det då? 5 diamanter. Det kör vi, vad tycker jag. Då behöver jag inte bygga in ägget i alla fall, för det är ju förstört. Ska man köpa lite bättre rustning än pickaxe kanske vore bra att ha. 10 guld för den. 10 diamanter. En guld till, sådär. Där har vi den. Finns det något annat roligt vi kan köpa? Lite bättre armor kanske. 5, 5, 5. Nej, jag saknar en diamant. Är det på riktigt eller? Kanske finns här nere nu. Ja. Vilket kostar att uppgradera den då? 10 diamanter. Vänta lite med den. Jag kan nog ta och köpa en hjälm. Sådär. Och kan droppa ut diamanterna. Kan kasta ut den. Sådär. Mycket kostar att köpa en låda då? 5 guld. Det kan vara bra att ha. Sådär. Sätter vi ut den här. Det blir bra. Kan lägga in diamanterna här. När jag går över så jag inte förlorar det. Vad vill du? Skjuter inte ner mig, kompis. Åh, han gjorde sönder blocket. Haha, han ramlade ner. Nej, jag också! Helvete. Åh, nej. Det var lite synd att sängen för gick sönder. Annars tror jag att vi hade vunnit det här faktiskt. Men vi tar en liten paus så kommer jag tillbaka med en till match alldeles strax. Så där, nu är vi tillbaka igen. Hoppas vi att det går lite bättre den här gången kanske. Inte sängen går sönder direkt. Försöka hitta på lite järn där, ja. Lite järn, lite järn. Ska försöka bygga mig över så fort som möjligt. Jag kan få tag på lite diamanter. Ska se vart det finns då. Borde ju rimligtvis finnas där borta. Jag har en liten väg här, för jag vill inte ramla ner. Man skulle ju kunna ta det lugnt och bara vakta basen också, men jag tror att man känner mer på om man ryckas på diamanter. Ohohoho. Det var med på mig. Ner. Ja, jag fick han. Så. Vart har man diamanter på den här kartan? Jag har inte spelat den här kartan heller, tror jag. Verkar inte, eller ska man upp här någonstans kanske? Det kanske man ska. Vi testar att hoppa upp här och får se om jag hittar på något. Där har vi en fiende i alla fall. Där var guld. Jag vill inte ha guld, jag vill ha diamanter. Här kanske det finns. Ja, oh, där är en diamantgenerator. Gick inte snabbt där. Tror jag går tillbaka. Ah, nej, döda mig inte, kompis. Tack. Går tillbaka, för nu har jag i alla fall byggt över bron. Så nu kan jag väl gå och hämta lite rustning och sånt. Ser ut som en fiende på väg över till våran bas. Det är inte bra. Vart är min kompis? Har han koll på ägget? Det hoppas jag. Kom inte hit och bråka med mig. Nu får jag lite panik här. Måste bygga in den här. Ja, jag har inga block. Nej! Nej! Mäcket igen alltså. Jag ska nog sluta gå över och köra långt direkt. För mina lagkamrater verkar inte vilja stanna kvar och skydda ägget. Undrar om jag är död här. Jag har ett hjärta. Ingen mat. Jaha. Då går jag och köper lite mat då. Om jag hinner.
Mat. Nej. Döda mig. Måste han ha gjort. Jag hörde inte att han kom. Men den där gick ju jättefort, så vi tar en till. Kommer tillbaka snart. Så där, nu är vi tillbaka igen. Den här gången har jag funderat lite och jag tänker inte springa över direkt den här gången. Det har ju inte gått så bra tidigare gången. Jag tycker faktiskt försöka bygga in mitt ägg. Jag planerar. Så jag undrar vilka blocks. Ska man gå på de här bra blocken direkt? Nej. Jag börjar köpa lite sånt här. Sådär. Så den inte går sönder direkt när fienden kommer i alla fall. Kanske hjälper lite grann. Sådär. Ska försöka köpa lite rustning och sånt också. Sånt här kanske. Ja, det får duga så länge. Ja, den här gången bygger min kompis över sig, så han kanske kan fixa lite diamanter så skyddar jag basen så länge. Ska jag uppgradera den här? 20 guld, det har inte jag tyvärr. Så det skulle vara bra om han kommer lite guld. Ska jag köpa lite mat? 5 stycken kanske. Nu ska vi ha lite armor. Nej, inte Lex. Ja, oj. Då kan jag köpa 2. Det är okej. Min kompis kanske inte har det. Där kan du få. Nej. Fienden dödan. Men det går så fort alltså. Min kompis verkar ju sitta och sova igen. Kompis, hjälp mig! Kolla, alla. Du ska hjälpa mig att döda honom, du ska inte stå och handla. Oh, han ger mig saker i alla fall, det är ju väldigt uppskattat. Men annars, jag behöver inte 7 svärd, jag behöver 1 svärd. För de här, jag vet inte vad jag ska med dem till. Vet jag faktiskt inte. Kanske jag som har missat något, man kanske använder dem där till någonting. Ni får jättegärna kommentera om det är något jag har missat. Om man ska ha flera svärd. Köper en pickaxe, ja. Han har inte skaffat någon guld alltså. Då får jag gå över och göra det. Kom med kompis. Varför slår han mig inte? Missar han allting? Sluta springa nu, jag ska döda dig. Kom hit. Kom hit kompis. Han kan ju inte ha mycket liv kvar alltså. Nej! Varför missar han? Oh. Nu äter du också, okej. Okay. Nej, vad tog han vägen? Kan inte du dö? Snälla, jag slagit dig flera gånger. Kom igen nu då. Så dör han inte. Nu har jag en till på mig tiden. Okej. Nu är det kört. Döda mig inte. Jag tror han jagar mig. Jag vågar inte kolla bak. Jag fastnade. Okej, han slutar. Bra. Konstigt att jag inte fick han där i början. Jag tyckte jag slog han jättemycket. Men med mitt svärd är inte jättebra än. Nu är det därför. Måste ha diamantsvärn. Våga ta armar utan att dö. Vi chanser. Ska jag gå tillbaka och uppgradera mina grejer lite. Vad är det här? Nej. Sluta! Vill ju bara vara kompis. Ska
Kan inte du flyga ut i så här? Det vore jätteroligt om du kunde göra det, för jag vill inte dö. Men det gjorde jag ändå. Nej, det var ingen bra dag idag. Så jag tycker att vi avslutar videon här. Om ni vill se mig spela mer Minecraft och kanske eventuellt lära mig lite mer Minecraft, då får ni jättegärna tumma upp och kommentera. Och så får ni gärna prenumerera också. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Thought this could happen. It's turning to more than attraction. Around you I see what we could be. Living in the love contraption. Something inside of me changed. Don't know which road I should take. So many to choose.